Brottning, det är som livet i varje enskild match. Behöver ha alla kvaliteter för att besegra han som står framför dig. Man står där uppe på mattan ensam, man vinner ensam, man faller ensam. Allt blir så fundamentalt när man står där uppe på mattan. Det är bara du, motståndaren, mot världen.